Hallå, hallå, gott folk. Ska vi se vad det var något som skulle göra här. Typ utforska den där grottan också. Så jag kan ju ta och bygga en spade i alla fall. Så där flyttar vi på den. Och så skulle vi göra lite facklor också, för det kommer ju garanterat att behövas. Vi gör väl lite så där kanske. Har man facklor så man klarar sig lite stund. Nu ska vi se vad som händer i den här gruvan som jag hittade igår. Här har vi, hoppas att ni ser, men jag tror man kan går det inte och får det lite ljusare. Hoppas att ni ser det nu. Och här har vi ett jättehål också. Och massvis av lava och grejer. Kors i Gösternamn, vilket hör du? Ja, här gäller det inte att vara höjdrad i alla fall. Det är en sak som är säker. Har vi kol här. Och kol där borta. Kan ju ta och hugga av lite stenar här. Som man kanske kan gå här utan att vara rädd för att trilla ner i lavan. Här har vi ännu mer kol. Det tackar vi och bockar för. Kol, det går ju alltid åt det också. Både till facklor och till ugnen. Och det tar ju aldrig slut. Man ju bara hitta lite järn också så man kan bygga fler hackor och andra verktyg. Nu får det väl räcka med kol för ett tag här. Det tycks bara finnas kol här. Kan sätta ut en fackla så man ser vart man är på väg. Det är överdrivet mycket kol här. Ja, så tog det i grottan slut här. Tack för det. Och där är kol. Och högt i tak är det. Och det var därifrån vi kom. Men det är bara det ett hål som vi kan kliva in i. Frågan är bara hur man ska komma bort dit. Det får väl bli till att haka en gång här borta. Ska vi se, vi hackar väl loss. Den, och så hackar vi loss här och här. Och det hade vi metall också, det tyckte Erik om. Ännu mera metall. Och ännu mera.
är ju för bra för att vara sant. Så. Kan vi ta och lägga den där så man får lite trappsteg här. Så ska vi... se om man kan komma bort till den sidan där borta. Utan att trilla ner i spåt. För det har jag ingen lust med. Riktigt så kul som vi inte har. Undrar vad som finns här bakom då? Jaha, det fanns en sten. Och så ett otäckt ljud. Här kan man nog utforska väldigt mycket. Ska vi sätta upp en fackla här så man ser lite här. Men vilka tråkiga grottor, de tar ju slut direkt. Då får jag väl ta och börja hacka mig ner i den där jättegrottan här borta. Hur man nu ska komma ner här, det var ju ett annat bekymmer. Ett alternativ det är ju att man bygger en stege. För det är väldigt långt ner här. Ja, ja. Det får bli morgondagens projekt att hugga ner träd. Nu är det färdigt på detta avsnittet. Så ni får ha det gott och tack för att ni tittade. Adjö, adjö.